Jag och min bror Bertil som driver Larsvikens lantbruk nu, vi är i sjunde generationen. Och i hela allt det här så ingår det ju en potatissamling med 550 sorter ungefär. Vi vill ju lyfta sorterna och egenskaperna. Här har jag en sort som heter Violetta som vi då har gjort chips. Och då använder vi en kallpressad rapsolja också från lantbrukskollegorna i Skåne. Och så får man då potatischips som faktiskt smakar potatis.